Hjärnan är en väldigt komplext organ och har väldigt komplex funktion. Problemet med detta är egentligen att vi har lika många gener som en mask. Så att det är något annat som gör det här till vår hjärna är så komplex som den är. Detta är en musmodell av Huntingtons sjukdom. Där vi tittar på förändringar i mikro-RNA och deras funktion. När forskningen hittills pratat mest om gener talar Johan Jakobsson och hans forskarlag om mikro-RNA. Det som vi tittar på har klassiskt kallats för liksom så här skräp-DNA. Och att det inte har någon funktion egentligen, utan det ligger som en rest från evolutionen. Men jag tror att vår hypotes att detta är viktigt DNA. Det är hjärnans sjukdomar som står i centrum här. Huntingtons sjukdom, Parkinson, Alzheimer, hjärntumörer och psykiatriska sjukdomar. Inom psykiatrin är det väldigt tydligt att många sjukdomar är ärftliga. Men man har ingen aning om vilka gener det är. Så här kan ge liksom någon form av liksom förhoppning att hitta genetiska orsaker till det. När man får en ökad förståelse för sjukdomarna så kommer man kunna ta fram nya strategier för behandling. Kanske inte bota, men bromsa och eventuellt få fram nya läkemedel. Vi kan gå till labben och titta. Vi kan bara titta på mikroskopen. Vi tittar mycket på så här vävnadssnitt från hjärna, alltså mushjärna och råtthjärna. Vi behandlar och gör olika liksom, infärgningar. Så det här är ett experiment där vi försöker göra titta på hur just de här mikro-RNA hur de fungerar i en modell av Parkinsons sjukdom. Nästan alltid så är det en kombination av miljö och genetik. Och vi förstår inte det samspelet i dagsläget. Vi vet inte vilka miljöfaktorer som är jätteriskfyllda. Och vet inte hur det påverkar generna heller egentligen. Alltså det som visar det kan förklara till viss del varför cellerna dör i den här sjukdomen. Och kanske, kan på så sätt kanske också ge liksom nya idéer om hur man ska behandla sjukdomen. Så här prepareras hjärnvävnaden och liksom då färgas för olika proteiner och molekyler. Förklaringen till varför den mänskliga hjärnan är så komplex och så fungerar, det vet vi inte alls egentligen i dagsläget. Men, för du kan tänka dig själv att vi har lagt ner jättemycket resurser och energi på att försöka förstå vad generna gör och vi har ännu inte nått dit. Om de här bara motsvarar 1% av totala DNA så förstår du hur mycket outforskat utrymme som finns att titta på. Min forskning drivs av nyfikenhet. Det är ett mycket stimulerande jobb. Att man att ta reda på nya saker som är okända helt enkelt. Jag gillar ju motbevisa teorier och dogmer. Och när man liksom bryter ny mark som går emot klassiska konventioner. Både vår egen forskning och flera andra forskargruppers forskning tyder på att detta är mycket viktiga funktioner. Och att detta kommer att ha stor betydelse i framtiden.